jag göra? Vad ska jag göra? Du kan väl säga som det är. Va? Var bara ärlig. Låtsas inte vara någon du inte är. Ifall hon inte gillar den du är så kanske hon inte förtjänar att få dig. Och du kanske borde leta efter någon annan. Någon som verkligen gillar dig. Samme, vad ska jag göra? Aha, coola ner.